Ja, hjärtligt välkommen att vara tillbaka till dagens avsnitt här från Lille Smek. Ja, jag håller på att måla lite. Hej! Hej! Vad gör du för något? Nej men, ja, akta kameran där nu så inte du välter den. Ja, nej, jag håller faktiskt på med lite... Ja, jo, vi vet. Smeksdotter. Ja, jag vet. Ja. Vad jag fick? Ja, vad gör vi för något? Vad gör vi? Jag vet inte. Pappa ska lägga lite färg på ett tanklock. Han ska lägga lite färg. Ja. Ja. Man ser inte mig knappast. Nej, jo, du syns mer än vad du tror. Ja, nej, men vi blåser på lite färg där då. Men då får du gå ut. Så inte du får sån här färg i munnen, det är inget trevligt. Hej då! Tack så du ha! Nu ska vi se. Just det. Jag tänkte faktiskt att jag skulle lackat den här i blått. Men jag hade ingen blå färg. Jag trodde att jag hade blå. Men... Slut! Så det var lite synd. Så den får bli mattsvart så länge. Tills vi lägger på en riktig färg på den. Jag vill inte ha en som man var nu, lila. Det får bli lite sprayfärg på den. Jag ser ju ändå så bättre på det sen. Så jag får ju slipa bort det här svarta sen. För det är bara en enkomponentsfärg. Ja. Och om ni undrar om den röda är såld. Nej, det är den inte. Han som skulle komma, han kom aldrig. Så det känns så där alltså. Det är inte kul alls. Men, så är det. Han dök inte upp bara. Så det var lite tråkigt. Men. Och så har man tagit bort alla annonser och allting. Och så bara poff. Borta. Ja, så är det. Nej, jag köpte faktiskt gångjärn och det till tanklocket. Jag tänkte bäst att sätta dit gångjärn och det på tanklocket på den här. För när det kommer snö och is och grejer och då blir det lite tjoflöjt. Det ligger min jacka under bil, ser jag. Den ska jag gå under och hämta, tänkte jag. Jag har precis bytt nämligen bränslefiltret på den här. Och det var ingen rolig historia. Eftersom man krånglar lite den här. Han krånglar lite så jag försökte utesluta vissa grejer. Så jag bytte faktiskt det här förnämliga bränslefiltret. Jag vet inte om det här är därför, men nu är det bytt i alla fall. Jag satte dit ett nytt. För jag har ett litet fel på bilen. Jag får inte riktigt... Jag förstår inte riktigt vad det kan vara. Det är... Hoppas att ni kanske kan hjälpa mig med detta. Nu ska vi se. Det är alltså... Jag har haft den i 3 veckor ungefär. Ja, 3 veckor. Och helt sporadiskt ibland så börjar han svarar inte på gas. Han liksom bara må. Och så helt plötsligt så hoppar det igång. Och jag har kontrollerat luftmassmätaren, knacksensorn, tempsensorn, vakuumklockan till bränslet, kollat alla slangar. Jag plockar även bort idag oljefällan, tog jag bort alla slangar till oljefällan, satte dit, tvättade rent, gjorde ordning. Tänkte det kanske är det. Men nu har den gått bra. Så det är precis som att det händer ibland. Så nu är det väl typ tomgångsmotorn kvar. Spjällhuset. Jag vet inte. Jag vet inte vad det är. Och det händer bara ibland. Det är inte alltid utan ibland. Och det är så där riktigt irriterande. Det är precis som att när man kommer till en korsning och så precis du vet, nu ska jag åka iväg.
Och så får man smyga på gasen och så ta en evighet och komma iväg. Just det. Jag provkörde ju kombin förra avsnittet. Det gick ju hur bra som helst. Men nu har jag tagit bort kardan igen. Han står på bänken där borta. Så nu ska jag balansera den. Och så måste jag då hitta en hastighetsmätarvajer. För det läcker ut ifrån den tätningen ut ifrån lådan. Så att, ja. Sen så att fräscha upp alla kofångare och sånt där på den här 740 tänkte jag. Han är jättefin under. Ja, riktigt. Vi måste nästan se alltså. Om jag bara har tag i en lampa. Någonstans. Här har vi en lampa. Han är skitfin under. Jag blev faktiskt förvånad när jag satt där under och tittade under bilen. Så se om jag kan få in er under här bara så. Får ni se själva. Han är helt solid under det. Det finns inga rösthål eller någonting. Läcker lite då. Men det är säkert en packbox till växellådan och sånt där. Men styrleder och bromsslangarna ser ett flång nya ut. I fram. Där sitter signal ser jag. Kanske är det ett dumt ställe att sätta en signal på tycker jag. Här under liksom. Ja, det är ju lyft upp dem fast de är bortkopplade. Ser jag. Det är bortkopplat. Nej, han är jättefin. Alltså det finns inga rösthål och där borta ser ni då det nya bränslefiltret. Där. Så det sitter ett flång nytt där. Satte jag dit nya packningar också. Och sen hittade jag även växelreglaget. Alltså han krånglar ju på växlarna. Men det hittade jag också. Det var bara en sån här gummigenomföring som jag satte dit. Det blir ju hur bra som helst. Jag väntar bara på att tanklocket ska torka. Så att jag kan sätta igång med den. Det håller på att torka i alla fall. Ja. Fått dit 15 tum alufälgar. Med vinterdäck och dubb. Fick jag utav dagen. Fick jag de fälgarna. Det blev 15 tum på nu. Saknar dock en sån kapsel där i mitten. Sen har jag klint på smedjan så här. Den kanske syns. Här har jag klint på. Nu är det här förnämliga tanklocket. Det här var ju skitlänge sedan jag gjorde. Jag är lite kluven på hur man ska göra. Det är om jag ska montera allting på tanklocket först. Alltså man sätter dit. Man trycker ihop allting med ett stycke liksom. Viker jag in den lite där. Sen så jag även köpa ett låsbart tanklock tänkte jag. Jag kommer. Ja, ni ser mig ju så att. Ja, som sagt tanklock. Själva klipset ser ut så här. Och så ser jag, ställer det nära här så ni ser. Det kan vara en fördel. De här är ju då piggar som man ska trycka in i hålen. Man sätter fast dem så. Så. Så tänker jag det att jag antingen så ska jag nu sätta direkt på tanklocket. Eller så får jag liksom vika in det här. Jag tror jag spikar fast den här först. Oj! Jag tror jag spikar fast den här först. Då tar man ett don där och så slår man till på med en hammare där. Och så sätter man den och den. Och så tar man de två sen där. Kör vi. Så får den torka i lugn och ro. Jag ska lägga den här tänkte jag. För det torkar den mer fortare. Så. Hämtar vi en hammare. Tar vi dorn. Ett dorn. Så. Ja. Så är det.
Nu ska vi se. Aj, det gjorde nästan ont på fingern. Så. Knackar jag ju den över där med direkt med hammaren. Så tar vi den nedre. Och den gick av naturligtvis. Det var ju kul. Det var ingen... Det var ju inte roligt. Varför så den gå av för? Så den har gått av. Men får jag då dit den och den? Kanske skulle... Men om jag tänkte mig att jag trycker in den där så tar jag don och trycker den precis i änden. Och kanske han viker ut sig så pass att han fastnar där. Så. Lite för hård plast kan jag säga. Se här. Jag får inte... Nej. Jag får inte fästa där bara. Där. Vi kan ju in i alla fall, men inte tillräckligt. Jag vill inte klicka. Vi kör lite till då. Där då. Nej, jag vill inte fastna riktigt än. Skulle han nu inte fastna här så... Då får jag ta en popnit eller någonting och klippa av och så stoppa in i hålet där. Han åkte bort va? Loss. Loss. Men lossa då. Nej, den försvann. Ja, vad tråkigt. Så. Då får vi hämta något och så ha... Ja, som vanligt. Man blir inte förvånad. Man måste ha någonting som styr den... Hade varit perfekt med ett litet avkapat borr där. Vi kapar av det här borret här så. Eller en tjock popnit. Jag ska se om jag har en tjock popnit. Jag tror inte det. Nu får ni ursäkta mig om jag gick ifrån. Men har jag inga popnit eller? Nej, det hade jag inte. Det börjar sina på hyllorna. Tråkigt men sant. Vi tar ett borr. Den lär ju inte gå av i alla fall. Så. Tar vi med oss det här borret då. La-da-di-da-da-da. Titta! Mycket bättre! Oj, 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 vad fint! Får den sitta där och skämmas. Man får nog vara lite bestämd tror jag när man knackar in de här. Så.
Så ja. Den gick in direkt. Perfekt. Så. Nu har vi då fjädern och det torra tanklocket. Tada! Ja, då är det så att fjädern ska vi sätta fast i tanklocket. Så ni ser här. Nu är det som sagt första gången jag gör detta. Eller inte första, men det är nog säkert. Det är några år sedan jag gjorde det sist, vet jag. Så, jag trär i den där. Nej, det gjorde jag inte alls det. Och så. Får man väl inte fastna där bara. Jag tänkte att jag skulle vika ut den. Han gör så. Jag får den utåt sett. Så. Sen är det då en klack där. Han ska lägga sig i. Han vill inte lägga oss i detta nu. Han ska lägga sig. Där är ett spår. Och där är ett spår. Nu ska jag lägga den där. Och så sen klicka i där. Och så ska jag även trycka in den till de här små piggarna där. Då, som är i de hålen. Där inne. Där har vi ett hål. Och där är ett hål. Och där ska de två sitta sen då. Det gick inte. Eller så gör jag så här. Jag provar nu. Jag gör så här. La-da-di, da-da-da. La-da-di, da-da-da. Rätt kul här. Det fredagspyssel. Så. Titta vad fint. Gud vad bra. Så. Och så gör jag så här. Tänkte jag skulle vara lite clever. Sätter jag fast den så. Sen får man då böja in dem. Att de sätter sig i hålen. Nej, det gjorde han inte så då. Gick inte så då. Nu gör vi så här igen. Nu tar jag bort den. Och fjölar i dem där. En där. Och en där. Nej. Sen så jag trycka på den tänkte jag. Så. Nej. Så. För när jag trycker in den nu så blir den kortare. Men. Så i där nu då. Så. Och så hoppar du inte ut. Nej. Och i meddas du. Nu ska vi se här. Men. Så. Och så trycker jag in den så. Nej. Hoppar han ur där bara för det. Kolla! Haha! Gick ändå. Kolla! Nej. Vad hände nu? Han åkte fjärra där. Det funkar i alla fall någon gång. Det känns som att de här klackarna här, de är för långa eller någonting. Eller för korta menar jag. Det skulle ha varit någon millimeter längre. Faktiskt, om jag får vara ärlig. Det går tomt där då. Så. För den ska ju inte hoppa det nu. Nej, det gjorde han i alla fall. Varför hoppar du den för? Vänta lite nu. Den ska ju vara så. Så ska han ju vara. Kanske kan jag testa att göra så här då. Kanske många säger, ja nu gjorde han fel. Ja, kanske. Jag vet inte. Det finns liksom ingen instruktionsfilm hur man gör det här. Men...
Man måste nog ha jäkligt vassa tummar kan jag säga. Alltså snart svetsar jag något här. Så. Nej. Han vill inte ligga kvar där. Hur kommer det sig? Ja, titta, nu funkar den ju. Nej, där hoppar han av igen. Precis som att de som håller själva luckan är för korta. Han hoppar den direkt. Det var nog inget bra det här. De där piggarna som är där, de skulle varit lite längre. Om jag får säga min mening. Titta. Så fort jag öppnar den så hoppar han det. Han hoppar det. Jättekonstigt. Egentligen så har det varit en stång rätt igenom som håller luckan. Han inte hoppar den. Man får liksom vara jätteförsiktig för att öppna den här, men det är så som man inte behöver vara. Man ser ju som bara kunna plopp. Ja, jag vet inte. Jag är väl lite rost och ser jag. Kan man nog pensla på lite smedjan sen. Ja, den där får jag nog forska i, för så där tycker jag inte att det ska vara. Absolut inte. Det finns som att han lyfter. Där lyfter han. Jag får trycka ner den lite. Där då. Man måste vara mitt emellan där. Nu då. Nej. Han hoppar ur i alla fall. Det var inget bra fäste alls. Kan jag säga. Märkligt. Så att felet som jag ser det är att den piggen som sitter där inne på själva plastfästet, de är för korta. De har varit lite längre. Det är så fort man böjer den så sviktar den här. Den sviktar liksom. Så se om... Men det verkar som att piggarna, de har ju inte gått av. Alltså de jag slog in, de har ju liksom följt med. Men vad händer när jag gör så här? Där hoppar han ur igen. Kanske är så pass utnött tanklock eller någonting som gör att han liksom... Han lyfter upp, det ska han ju inte göra. Det är ju samma sak nu med så. Nej, jättekonstigt. Känns som att det fästet inte är så bra det här. Hur skulle lillen gjort? Det måste ju förbättras. Helt klart. För den måste ju ligga i där. Han kan ju inte ligga bakom där. Det känns ju jättekonstigt. Eftersom man liksom bara slår till den där. Jag vet att förr slår man till den bara så bong, stängde han ju. Men det känns som att de här plastpiggarna här. För jag kan ju liksom lyfta. Där släppte han direkt. Och så trycker jag ner.
då släpper han precis. Han hänger precis på en sjötråd där. Där hänger han ju precis kanske kvar. Nej, den kommer inte hålla det här. Man får liksom hålla i den. Där släppte han. Där släpper han igen. Nej, det här var riktigt skräp. Nej, det går inte det här. Här måste vi förbättra. Här måste vi förbättra. De här klackarna är för korta. För de här, jag tänker mest på de här klackarna som är här. De är ju inte väldigt flexibla dock, men de är väldigt solida. Det här går ju inte. I sådana fall får man ju sätta dit en lös så här. Här ser ni skillnaden. Han glappar ju som bara den. Där. Så här får det inte vara. Och det är att jag kan inte förlänga dem. De kan jag inte förlänga. Utan de får ju vara där de är. Då är det bättre att vi kortar in den här istället. Ja, det får bli lite pyssel imorgon också då. Det är jättekonstigt. Den var ingen vidare. Jag ville ju att man liksom var tvungen att trycka till för att den ska fastna. Men här liksom ramlar den in. Jag vill ha en sån här helt dikt där. Ja, det får vi forska i. Hur jag ska lösa det vet jag inte riktigt än. Annars så får man ju gå bort till bänken. Så här kan vi inte ha det. Här ser ni. Så det är de här. De är för brett isär. Men de är inte av. De är inte spruckna. Eller är den det? Verkar som att den här ena den är väldigt utnytt där. Annars så får man lägga lite smältlim här. Om jag tar... Det var ett för stort borr. Det var också ett för stort borr. Man får nog lägga något. Den skulle ha varit så kort ungefär. För man kunnat stoppa in den där. Och så smält på lite så man hade byggt upp den här lite. Alltså det är jättelite man behöver bygga upp. Så mycket ungefär. Så det blir tight liksom. Ja, tråkigt. Och här har jag även en flång ny fjäder. Så att, ja. Men. Jag var en eveten jäkel. Det är att han behöver pressas ihop mer.
Eller så får man lägga i. Ja, så är det. Det var ju kul. Något. Jag som hade hoppats på att det här hade gått fint. Men hej. Klart det inte ska göra. Det ska krångla lite. Det måste det göra. Annars blir det inte bra. Ja. Så är det. Ja, jag får forska i den där. Eller så får jag tillverka ett fäste. Jag vet inte. Det är som sagt de där små piggarna där. De här. Är alldeles för korta. De där skulle varit typ 2 millimeter till var ände. Då hade det inte varit några bekymmer. Men fästet sitter i alla fall och den lär ju sitta där. Och det är jättesvårt att fylla på de här små piggarna för de kommer ju bara pling gå av. Och den kan jag ju som fräsa bort där, det är stoppet där. Men det hjälper ju inte för jag måste få ihop det mer. Ja, jag får forska i det. Så där, nu skiter vi i detta. Nu ska jag gå in. Ja. Får tacka för att ni tittade på dagens avsnitt i alla fall. Det var lite blandat kompott. 740 bränslefilter och tanklocket som inte jag fick ihop nu då. Men vi får forska i hur jag tänker göra. Jag kan ta ett kopparrör annars och trä emellan. Man kan vidga lite och så kan man förlänga den lite. Vi får se hur jag gör. Kan jag bara förlänga hålet så är det inga bekymmer. Kopparrör. Ja, man vet aldrig. Ja, ha det så gött så hörs och syns vi och så får jag önska en riktigt fin och trevlig andra advent då. För det kommer ju komma här nu till helg, ja. På söndag blir det ju andra advent, ja. Kör vi så länge så får det vara så jättebra. Så hörs och syns vi. Hej mina vänner. Ja, det var tanken som räknas.